10. 5, 4, 3, 2, 1. Start 100. Höger 4 plus 40. Vänster 4 plus halvlång över krön. Till vänster 350. Vänster 3 här. Höger 3 minus till vänster 2 plus. 3 minus till vänster 2 plus 40. Höger 2 plus som öppnar över krön. Till vänster 5 minus halvlång. Nyter 3 över krön. Nyter 3 över krön här. Till höger 3 minus 80. 40 och höger 2 plus. Höger 2 plus här framme, 30 här. Vänster 4 plus över krön 50. Krön 40 och höger 2. Hinder inner 30. Höger 2 hinder inner, IT 30. Vänster 4, nyper 2 minus. Nyper 2 minus här. Till höger 4, nyper 3 minus. Höger 4, nyper 3 minus 40. Vänster 3, 150. Se här. Höger 2, 100. Höger 2 har nu avgått. Höger 4, lång nyper 3, 100. Höger 4, lång nyper 3. Nyper här, 100. Krön 150. Krön 80. Alltså krön 80 och öppen hål och vänster i vägskäl. Kommer här, krön 80 och öppen hål och vänster här. 30. Höger 3 minus med sten inner. Öppnar över krön 40. 3 minus med sten inner. Vänster 3 med sten inner till höger 4 minus sten inner 80. Höger 4 minus. Vänster 4 halvlång ny på något 40. Och höger 3 plus med sten inner. Höger 3 plus sten inner 180. Höger 8. Höger 6, 100. Vänster 5 plus vid hus, 120. Vänster 3 minus 40. Ta lite lugnt här nu. 3 minus. Mycket bättre. Höger 5 minus 80. Höger 4 minus över krön. Höger 4 minus här, 100. Höger 1 på vägkvar. Hinder inne där borta. Hinder inne här, 60. Vänster 5 plus 80. Vänster 5 minus 80. Och vänster 3 minus med hinder inne 80. 3 minus hinder inne kommer här. Höger 3 minus med krön med lucka. 3 minus med krön med lucka 60. Kommer här. Vänster 5 till höger 3 och öppnar över krön 50. Höger 3 öppnar över krön här nu. Vänster 5 minus över krön 80. Höger 4 60. Höger 4 här. Krön 30, mål 40. Vänster 4 minus över krön. Vänster 4 minus över krön här nere. Kommer här. 40 och höger 4. Jag ska ta den skjuten. Det är fel sida.